verkligen mår ni vill. Syns det någon som verkligen mår ni vill. Idag ska jag lite Overwatch. Lite Overwatch. Är med mig. Det är ju så nice att vi inte ska. Men vi ska köra Overwatch. Vad feg han var. Alltså de attackerar inte. Oh, jag dödade den. Varför skjuter de på mig för? Jag är med i den slag. Shit. Hallå, nu ska ta bästen och bara puppa det. Men alltså, varför är han med i de slag? Eller vad de... Alltså, han är ju typ... Varför attackerar de inte varandra? Det är ju konstigt. Varför går den här så långsamt här? Jag tar väl min bastion och... eller det kanske inte är min då, men... vi tar min bastion. Eller bastion då och skjuter döda folk. Aj. Vi tar Solbra. Det var Jankvärt. Jag kan kolla. Ja, vi har en hund. Men skojar du med mig? Alla är ju 300 levelad, 100 levelad. Vi har två i hundar. Alltså en gång var det en. Det här antar jag att det här är en sköld. Antar jag. Nej, det här är hack. Vi tar Lucio. Han är trevlig kille som jag sa förra videon. Men ni bana. Jo, ni har det nu. Bana. Jo, ni har det nu. Vi kommer tillbaka när jag laddar kvar. Så där är ut borta igen. Nu ska vi köra igen. Kan vi byta gubbe? Ja, fast det vill inte jag ju. När jag kommer så ska jag bara... Ninja! Ninja! Ninja är ninja och jag är... jag gillar så många. Hallå, när jag kommer... När jag kommer dit så ska jag bara... Hemlig agent. Nej, skoja.
Aj! Nej, någon har tagit han där. Vi tar han här. Aj, jag flög iväg. Jag vill ta mig. En gång. Ja, nu ska jag förstöra för alla. Aj. Hallå, nu ska jag vara mig. Och frysa hela världen. Till is. Jag tror att det här var en fylla, så ses vi i nästa video. Hej då!